Tja, Fredrik här från Let's Fish Movies. Idag ska vi spela in avsnitt nummer 3 när vi bygger en fiskebåt. Häng med! Nu har vi vänt på båten för att börja bygga insidan. Där det ska bli lite kastdäck och det ska byggas i ordning lite snygga grejer för att den här ska bli fullt funktionell att fiska ifrån. Men det är... Ni ser ju att jag redan börjat sätta lite regler. Det var ett jäkla pyssel att få det här rakt och helt enkelt hitta någonstans att börja. Men det jag började med var att jag tog fram ett vattenpass, kollade akterspegeln. Nu står båten helt snett på marken. Men i alla fall, jag lodade upp det så att båten var helt rak. Och därefter så började jag sätta reglarna. Så att de också hamnade i samma nivå. Och då, helt enkelt, kommer ju kastdäcket bli hyfsat rakt i slutändan. Och det här tog ju sin lilla tid att bara snickra ihop det här. Så jag tänkte att jag besparade lite tid för er och för min egen skull. Och har redan satt ihop ett skelett, om vi kan kalla det så. Så att det här ska vi snart lyfta ur igen. För vi ska börja plasta lite bitar på sidorna. Vi ska förstärka akterspegeln här bak. Ska det bli en akterbrunn, jag vet inte vad det kallas, men en liten låda där vi kan sänka ner motorn och kommer det regnvatten ner där så ska det stanna där och inte åka in i båten. Så det är lite sådana grejer vi kommer hålla på med. Sen ska det kläs in med matta, det ska in med snygga detaljer, det ska in med stickers. Ja, det kommer hända mycket nu. Kolla in det här så sätter vi igång och skruva lite till. Så då ska vi börja bygga förstärkningen till akterspegeln. Och nu när vi har den här ramen här så kan jag ju passa på att hänga på lite papp, rita av så att vi får en exakt mall av hur vinklarna ser ut och även början till den här lådan då som ska bli. För det kommer ju vara de här väggarna som går ner som förstärker akterspegeln. Det är de som kommer bli väggen också till själva lådan här vi ska bygga längst bak. Så jag tar och ritar av kanterna här, så gör vi samma sak på andra sidan. Sen sågar vi ut de två. Och så ska vi ta och göra mallar för två väggar inne i båten också. Sådär då har vi två mallar på vardera sida. Lägger vi upp dem på en träskiva och sågar ut dem. Skivorna passade, nu när vi har sågat ut och gjort en liten mall. Jajamän, den där satt ju faktiskt riktigt bra. Och den där med. Sådär då, då har vi sågat ur båda skivorna. Den ena är redan på plats. Den andra kommer här. Ska vi se. Så. Och sen den här. Nu ska de där två plastas fast med polyester och glasfiberballonger som vi kommer lägga ner i hörnerna här och i alla vinklar. Då är det som ett stenhårt lim ungefär. Så att det blir det där nästa steg. Så där då ska vi blanda i ordning lite mikroglasballonger som vi kommer använda som lim och foga fast de här skivorna med. Ni har sett mig blanda i de tidiga klippen, så jag slänger på lite här. Och det här kommer jag hälla ner i en plastpåse och använda som en fogspruta fast en sprits. Och bara lägga liksom i hörner och kanter där jag vill ha glasfiberspacklet nu då. Så att vi skopar ner det i den här. Då har vi spacklet där i. Då går vi till de ställena där vi vill trycka dit det där. Så, eftersom att vi har gummihandskar på oss så kan vi ju jobba ut det där med fingret lite försiktigt.
som jag sagt i de tidigare videorna så är ju säkerheten viktigast av allt när man håller på med polyester och härdare och sånt här som ger starka ångor ifrån sig. Skyddsglasögon, andningsmask. Nu är det här lite fel mask för att använda till plaskning. Men eftersom att vi är utomhus så är det ganska bra ventilation här inne, så att jag känner inte av att jag blir påverkad av de här starka ångorna. Men det blir man i alla fall, och det tär väldigt hårt på hjärnan och på andningen. Att andas in de här farliga ångorna är inget att rekommendera. Så att använd gärna skydd om du tar inspiration och ska arbeta med sånt här. Så skydda er själva, gummihandskar, för du vill inte få det här på händerna. Du kan få fula utslag, eksem, allergier, whatever. Använd skyddsutrustning när du jobbar med sånt här. Det är mitt viktigaste tips. Det gick ju faktiskt bra att foga med påsen. Det härdade ganska fort, så att jag fick skrapa ur det som var kvar i påsen här för att rädda den till nästa omgång. Vi behöver blanda lite till. Det räckte bara till skivorna längst bak och till den bakre sitsen. Så att jag tänker vi blandar i ordning en laddning till, fogar i sista bänken. Så ska vi plasta den. Då sätter vi glasfiberväv utanpå och även plastar yttersidan på skivorna. För de kommer bli utsatta för vatten när man kanske kör och det skvätter in, eller om det regnar så blir det som en liten badbalja just där i mitten. Så de måste plastas ordentligt och även rulla på polyester på baksidorna utav de här skivorna nu som står. Så där då fortsätter bygget. Det är en ny dag, nya möjligheter. Det ska jag göra nu. Jag har sågat ut klossar som vi ska limma fast under de här reglarna. Man ska limmas med PL400 så att den här blir stum där skivan sen kommer ligga och vila ovanpå. Och sen när limmet har torkat, då kommer jag lägga glasfiber runt omkring det här. Glasfiber och polyester runt den här klossen så att den blir helt försluten i skrovet. Så att den inte drar åt sig någon fukt. Det är just därför vi kör den här i rent trä. Så den här ska bli helt inplastad. Kommer sitta stenhårt. Sen när den här ligger och vilar med kastdäcket ovanpå. Vi bygger färdigt lådan bak i akterspegeln som sen ska plastas. Sågat ut ett bottenstycke. Och skruvat fast två klossar på vardera sida. Som den här ska ligga och vila på. Vi kommer ju plasta fast allting, så allting kommer sitta stenhårt sen här bak. Och sen lådans ryggstöd. Så där kommer det att bli. Ska vi fästa fast den här med två skruvar på vardera sida. Så att den sitter. Sen ska vi plasta in det här. Köra in det ordentligt med polyester. Så att det blir helt vattentätt. Så inget regnvatten eller annat kommer ut härifrån. Än över kanten där jag vill ha det. Och då har jag förberett för att kunna ha frontmonterad elmotor. Och hur jag har gjort det då, det är att jag har satt ihop två OSB-skivor, limmat dem i mitten. Det här ska ju plastas fast med polyester och glasfibermatta, stenhårt längs alla kanter. Men för att få den här skivan att lira med relingen så har jag då satt reglar ut så här. Och de ligger ju och vilar på kanten. Så nu är den inte för låg och den sticker inte upp för mycket. Och under här då så har jag passat på att limma en regel som den kommer ligga och vila på. Så att det här kommer bli stenhård sen när vi plastar. Och så kan vi även plasta fast det som jag har slipat fram glasfibern. Så kan vi plasta fast den här regeln och se till så att det här blir stenhårt. Så där då har vi kommit så pass långt med reglar och allting. Så att det är dags att börja ta ut en mall för hur kastdäcket ska se ut. Jag har lagt ut täckpapp här som jag gjort tidigare när jag tagit ut en mall för inneväggarna och även för innegolvet. Så den här täckpappen nu ska vi rita i kanterna, lägga upp den på en träskiva, såga ut den. Då kommer den få perfekt passform till just det här kastdäcket. Och samma sak gör vi till sidorna och det som är längst bak. Så då, vart det ett helt dansgolv här utan bara papp. Det här kommer bli riktigt bra. Här kommer man kunna stå stadigt sen. Kanterna där vi ska ha lite ekolod och lite andra prylar. Det här kommer bli riktigt bra. Stor yta att gå på. Lite skillnad från hur det såg ut innan. Men nu tar vi och klipper ut de här kanterna. Lägger den här pappen försiktigt åt sidan. Ska jag lyfta ur skelettet och börja plasta de sista skivorna. Och sen så tar vi och grundar den här båten. Hela insidan. Så jag tar och sätter igång med det.
Nu har vi kommit till det steget. Där ska jag grunda insidan av båten. Då kommer jag använda mig av Jotuns antipest primer. Det här är en perfekt epoxy primer som är riktigt bra till glasfiberbåtar. Ni har sett hur jag blandar i ordning den här i filmen innan. Så att jag tar och skakar i ordning det här. Rör ihop det. Det är en tvåkomponentsfärg. Så att den ska ge mig lite härdare. Och basen. Sätter vi igång och målar. När man målar med så här starka färger, det är lika viktigt att tänka på säkerheten där. På med andningsmasken, för det här ger ifrån sig ganska starka ångor när det väl börjar härda och torka i båten. Så det är lika bra, var rädd om dig själv. På med masken så kör vi. Jajamän, då har jag grundat båten två varv och den har fått stå härda i ett dygn nu. För nu är det dags att måla färdigt med färdigfärgen. Och jag kommer köra med Jotuns Chipolin Top Coat. Den har vi använt på utsidan också. Den blir blank och fin. Funkar klockrent att ha till en sån här slit- och slängbåt. Men det kanske inte är så kul att titta på när man bara stryker på lite färg. Så att jag hoppar över det och börjar såga ut skivorna istället. Så då, här har vi ju pappersmallen som jag ritade ut tidigare när vi hade själva ramen inne i båten. Så att den här lägger vi upp på skivorna, ritar av den med spritpenna. De här skivorna har ju bara för att det blåser lite idag så att inte pappen ska flyga och flänga runt. Nu tar jag och sätter igång och ritar ur de här. Tar vi och sågar lite sen. Och det jag gör här är att tänka smart att jag använder den fabrikssågade raka linjen här. Så att du lägger pappen ut emot kanten där det ska vara spikrakt. Och såg jag ut resten av mallen åt det hållet. Och det har vi även gjort på de här bitarna. Så att de bitarna som ska vara knivskarpa inåt båten, de blir de fabrikssågade delarna. Så nu har vi ritat upp dem. Nu ska de upp på bänken och sågas. Det gör vi nu. Skivor utsågade. De ligger perfekt på plats här. Det vart ju klockrent med de mallarna som jag gjorde. Jag la ut på träskivan och sågade ut. De ligger riktigt bra här. Det man kan se att jag har gjort då har jag sågat en millimeter extra runt alla innerkanter om man säger. För det ska vikas matta runt den här kanten. Och hade du bara dragit ett sågsnitt då bygger mattan för mycket. Då kommer du inte få ner luckan sen. Så att, ett tips från mig, såga en extra millimeter, då behöver du inte pressa ner luckan utan det här kommer lira ihop sen när du viker mattan runt kanten. För att öka livslängden på skivorna nu, då behöver jag plasta kanterna som vi har sågat. För annars kommer ju fukt och annat krypa in i kanterna och då sväller träet direkt. Så det är bara att blanda i ordning lite polyester. Rulla in kanterna, låta det härda och sen klä vi in det här med matta. Och då är det dags att klä skivorna med balkongmatta, sån här med pluttar på baksidan. Det jag kommer använda mig av är en sax, en lite vassare rakbladskniv, en häftpistol och jag kommer limma på undersidan av skivan. För jag vill att mattan ska ligga tätt på skivan, jag vill inte ha massa luftbubblor och annat som kryper in under sen så att det blir fula veck på mattan sen när allt är klart. Det är allt jag behöver för att klä in skivorna med matta. Så jag tycker vi sätter igång.
Vi börjar med att klippa ut. Det man ska tänka på det är att ha ganska bra marginal runt om kanterna så att du kan vika över och häfta fast. Så att klipper man den här då så håll ut en 3 cm ifrån varje kant. Så har du bra att kunna vika över, för den är, det är lite meck. Man vill gärna spänna den lite grann, få den att ligga ganska stumt över kanten, skjuta fast den samtidigt som du spänner den. Så att klipp ut den med god marginal, så får man trixa lite i hörner och annat så att det går att vika den över lite snyggt. Men vi börjar med att klippa ut den. Så här blev det. Nu sitter mattan där. Den har blivit lite skitig för att jag la den på marken. Men det dammsuger vi av innan vi lägger i den här i båten. Det här blev kanonbra. Den första biten har vi en hel del bitar till att klä in med matta. Så jag tänker att jag gör det. Så hoppar vi in i båten när allting ligger på platsen. Och så här blev det. Nu ligger alla skivor. Mattan är på plats. Alla luckor går klockrent ner där de ska vara. Det som saknas nu är att de ska skruvas fast i skelettet, i reglarna som är under. Vi ska på med lite gångjärn till luckorna och lite andra små detaljer. Jag har redan sågat ut för mugghållarna. Här ska ekolodet stå, eller skärmen i alla fall. Så då har vi gjort ett litet hål här och sen så kommer ett ramfäste här framför. Så att det här kommer bli klockrent. Jag kan gå igenom lite snabbt, jag tänkt med luckorna. Eftersom vi ska ha en frontmonterad elmotor så kommer det vara lite el som ska dras fram här. Så därför behöver vi en lucka här. Den här luckan då är ju för övrig förvaring. Spön, betesväskor, allt möjligt man vill få ner. Och sen här bak så har vi stora luckan till bensindunk, ankare och andra prylar man behöver. Och sen sista, minsta luckan här. Det är ju alltid en liten pump på bensinslangen. Så att jag har gjort ett hål för att man ska kunna dra fram bensinslangen här till motorn. Och även sladdarna till ekolodet kommer vi dra via det här hålet, den luckan. Så de kommer gå ut här till givaren som kommer hamna här bak. Så att det här börjar verkligen ta form nu. Det är inte mycket kvar. Färdigbyggd, så att nu är det dags att sjösätta den. Jag och Linus ska ta en premiärtur i den här båten. Så vi tar och rampar ner den i sjön och så gör vi en liten avslutning där. Så då är båtprojektet klart. Vi har byggt en fiskebåt. Nu ska vi rampa ner den här, ta första premiärturen. Önska oss ett skitfiske. Skitfiske på er. Tack för att ni har tittat. Tumme upp om ni gillar det här projektet så kanske vi slänger ihop en till båt framöver. Vem vet. Men i alla fall, tack för att du har tittat. Nu är jag riktigt sugen på att bärga ner den här i vattnet ut och fiska. Ha det bäst! Let's fish!